Mattias Mete räddade en poäng åt OFF. Berätta om målet. Jesper slog en lång boll mot Brodell. Jag ropade på Brodell att skarva bollen och han gör det. Sen var ju bollen nära att gå över linjen där men han snabbade upp och målvakten kom på mig. Men ja, jag fick lägga upp det på min höger fot och lägga in min mål. Beskriv känslan när du såg bollen upp i mål. Ja, det var en otrolig känsla. Se publiken jubla där och nej, men det, man visste inte vad man gjorde när bollen gick in i mål. Du satt väldigt länge på bänken. Vad fick du för intryck av matchen? Ja, men det kändes som att Norrköping började matchen bra första 10 minuterna. Hade lite lägen och sen gjorde vi ett mål på omställning och då kändes det lite, ja, men nu har vi kontroll på matchen. Men sen hur matchen gick så föll vi mer och då fick ju Norrköping här på slutet också utdelning och det mål och skapade några chanser till. Men sen när jag kom in så skulle vi spela med 3 forwards och fick vi utdelning på det också. Vad snackar ni om i halvlek? För det var väldigt tillbakapressade under nästan hela andra. Nej, men det, vi sa ju att vi skulle upp med laget och inte falla så mycket och försöka etablera ett anfall och hålla i bollen lite längre så att vi får lite längre anfall och inte bara jaga boll. Vad säger du om 2-2 som resultat? Ja, men det är riktigt bra resultat här inför ledigheten. Vi hade ju 2 segrar i bagaget med oss hit i denna match och så får vi med oss en poäng här också. Så det är perfekt inför sommarbollet. Vad säger du av det massiva publikstadet som ändå var på Mjöparken som var spelare? Ja, men det är otroligt skönt att vi har en sån publik. Det ska vara varje match där. Okay.